Ja, god dag og velkommen til Dist ut ved Løtjen I middelen NSUI og KUI og I 17. semifinalen I Kappens om Løkmansteipen. Hvis vi takker liene først her, vi takker først utleie. Nummer 8 tja KUI Christian Johansen, nummer 3 Isak Simonsen, nummer 5 Ahmed Mudragic, nummer 6 Albert Adu, nummer 8 Johannes Bjørstaloy, nummer 9 Todd Kletskar, nummer 11 Atle Danielsen, nummer 16 Hørdur Askan, nummer 19 Jakob Andreasen, nummer 20 Dion Split og nummer 22 Semir Hatsibulic. Av bunchen av KUI sitter Jalkrum Elter, Taurer Justusen, Kristin Wilhelmsen, Olav Niklasen, Hein Klakstein, Johannes Danielsen og Steinbjørn Olsen. Tackar vi Lie tja NSUI, Heimalie, nummer 8 Simon Rekvi Hansen, nummer 2 Per Langkort, nummer 4 Jens Johansen, nummer 6 Karl Løtjen, nummer 12 Clement Olsen, nummer 11 Åtne Fredriksberg, nummer 12 Einar Trøndajek, nummer 13 Paul Johannes Justinesen, nummer 22 Barur Hansen, nummer 24 Betwell Hansen og nummer 76 Tobias Olsen. Og av bunchen av NSUI sitter Karsten Hansen, Jan Martin Mortensen, Heraldur Høygård, Jan Benjaminsen, Maurits Heine Mortensen og Jan Ellinsgaard. Ja, og vi marsjerer I kommer I dag Jekvan Martin Olsen. Og Jekvan Martin, hva kan du vant dere av Disney I dag? Jeg vant en øyelig tattanist. Jeg vant at han vil lytte taktisk pregaver. Han øyelig nekstende på spjalkjalinnen, og så spør han hvordan I linegruppa Disney. Men så han skapt seg et øyelig godt ugarsøy. Jeg tror at han har skåret 2 mål av utevattelig. Og hiveien så kan KUI huxa så at vi kunne spela disse rette taktisk og kunne vi gjøre mål vi måtte distarenta så hever kanskje enda så ikke tar seg tøyne at det sver etter i så jeg tenker ikke øyne at taktisk aspekter inni hos her kampen her så øyne riktig å spå frem og undan hva til utfallet verder men jeg vet at det var standa rett vel til hverandre og jeg vant at faktisk underholdende og det ligger faktisk ikke I gen og kjennes høyerne å spille så veldig kjent. Så jeg vant til å ta alle på, og skulle ta gjøre så KUI nødt til å fære frem av vettelen. Og så på vant jeg en kanon kjødist. Ja, KUI mantler så mye verre generalen og likjøperen, han så ikke videre. Jonas? Ja, til å ikke gi at det en stor missing av Tøymon. Men det rymlig vel svittler alltid I bakkjøttene, så jeg alltid vil si at på tammaten at det her kommer nesten å være med inn I mannsteg, så forsøker jeg å spille av. Ja, og hvordan sørst du på Lie kjennes så jeg synes at det sterkeste oppstilling kjennes så? Ja, det alltid tror jeg sier. Jeg alltid at det faktisk sterkeste Lie som en så I behøver kan svittla. Og vi synes at fra seneste av så Tabrøyt ikke fer frem at Jan ferdig ut av bunchen, og vi synes at Jens kom inn I veien etter. Ja, og Barur ber røysen inn I stedet for Peter Knudsen. Ja, det handler la I korsen om, I tog seg vi Gerber faktisk at han har distet og spalt og søgnast. Og ta la da faktisk I korsen at Barur skulle være klar til å begynne distet I dag. Ja. Ja, det vil kvarja løtt at distet vil sette I gang. Ja, det ser ut til at dommeren kan ha råkst her ut I endan her at han får malet til NSUI. Og ikke om det ikke gale vi maler noen. Ja, jeg kan nevne at det Eiler Rasmussen som dømmer distan I dag. Ja, nå for å kan ha mal. Jeg har ikke snakket som burde være leie og Arne distan begynner igjen. Ja, nå skal alt være I leie Arne har fløytegångt. Vi kunne kanskje legge til at vi til å sørge halvfinal som her. Det har vi prøvet noe bedre. Da blir det kanskje mer takksprek enn da man spiller en finale. Ofte kan man føre en finale og ta lie, så får jeg vettels vinnere her det. Da tykker vi mer til å gjøre seg til å føre ut og spille en finale. For taktikker ikke hever så veldig å si, men man ikke kanskje løygeren å føre ut og gjøre løtene til man kommende en finale. Da blir det ofte mer frikjørst. Og ta lekkja løyker ofta lekkbar 4 og I allspartnum. Og tror på at ofta rettelig ofta gåa finaler I første fotballte. Jeg kan minne til finalen I 2008, da var vi utgjønge mot Ebesreim. Det var en finale som var ikke nekka taktisk bindinger av løykerne på veier. Det var faktisk indianere fotballer. Og ta teier, så det ofta en veldig stortlitt av hitjetter som var svaret.
Ja, og jeg tror at det KI som og vinnande steipavinnare har torso til mental ivervei til enda Det kan jo ikke være hukse at her har steg i støvende før, og her var faktisk fra søndag så har kommet ut ur støvende på en god måte og kommer i finalen. Men jeg tykker vi det, hvis vi skal takke Østlet ut i fyrre og halvfinalen, så har NSOI skapt seg et godt ukersøy. Jeg tror at han skårer 2 mål utvalget. Ja. Ja, nå ser ut til å være klart. Jeg setter i gang, og her bruksler Eiler så i gang. Men så sender ballen opp i feltet her, før hakst her. Karl Johannes får lykkes 19. Så det Hørtur. Til Pott, og så det Per av ballen. Rønner finner Tobias. Ja, lengst sending opp mot Clement. Her kommer Christian ut og Hedra som ballen. Så det Ahmed mot Rajic som i miverne til KI. Det oppla dos, snekker av til Pott. Så det Semira ballen, drever inn. Bak i velne feltet. Her Semerekve som teker i motor. Hannes så spiller ballen her, knar i halvån, Jens. Einar finner 8. Lengt sending i rom, her til Barer. Så da var ikke mindre feltet. Ja. Den ikke svart av Tobias. Vi har rævut at til Barer. Ballen kommer vel inn i feltet for Hakstad Paul Johannes. Tobias har ballen. En så får KI Rotta. Inkast til. Ja, nå har bara spalt i 2 minutter, Jakob Martin. Sarsen har tendenser långt over. Røyner har KI bare takket det rollt og lett. Ja, vi fikk en fantastisk början på en av Disney-point. Vi så jo KI gjerne fra 9 med trimmen og prøve å lukke oppspill, kjennes så ja. Og det så gjerne har kvalitet til å spille som blir til trusten, og vi så nå at det ble liksom en omstilling til han øvet av veien. For den så i 4 halv, så gjerne vi da fikk en øyelig god början på en av Disney. Ja, her det innkast til NSOI. Det Tobias som skal takke seg av innkasten. Jeg kastar fram. Her det Hørtur som hakstor, så det Albert Ado som setter av. Per Kjemper i middelen. Karla Baltnon. Tobias. Som rekker Karlo til Einar. Johannes som kommer i midtelen. Atle. Ja. Ja, men det tar genga til Stale. Ja, og hvis jeg var også dommeren, han vi på det. Ja, dommeren røster vi på det. Jeg heter Kjell, kan bli holdt godt. Einar vinkastet. Fram til Clement. Her det så Ahmed som får skytte ballen ut. Ja, han har kommet nå i Clement og Arjen, så det innkast til KI. Ja, vet vel. Ja, så ballen under feltet her til KI, men her er ikke trolig at Christian Johansson attacker et halvt her som ballen. Så det Hørtur av ballen. Og nå finner Potler med ballen Rojæren, så det Barer. Og Isak i hatten av dette ned, men det NSOI som øyer innkast. Ja, ballen atter til Per. Så vi har ballen her i eknar rettjum. Ja, det Atle som vinner enda ballen. Johannes. Ja. Og jeg finner noen mulige spiller. Jeg finner Isak Simonsen, men ballen ferdig ut, og til innkast. Ja, jeg Martin, vi har spalt i små 5 minutter. Kjørsten til spelskipan, Anna, hvordan Line spiller?
Jag hade så en grej avvändning om det Akwaja ner i öla TV där de Gustav skulle möta den så. Vi såg att affära öla högt upp på träscha där och öla ofta center faktiskt Malmaren och ska ta kunna länka Elving. Och ta då öla klar här till att attacka duellerna så till väl nästa där har kanske bättre om att ha kanske starkare så till att attacka duellballarna av mig mot. Men Puro på det står väglinje här var bria öla i alla. Ja, det är Dion Split som vinner bollen. Så vi helt bollen här där. Åtne som missar han. Ja, så det Kai som kan fara av till Albert. Då finner Paul. Men finna Albert åter. Här är Karl som kommer ner i en attackling och inkast till Kai. Ja, till Dion Split som kommer upp här till att tacka inkastet. Direkt in i första kvarten högster då tar Fabian Hannos Patla bollen Jens och bruksläraren för frusparke. Ja, nog kan hej för högt. Boyn så då till fruspark till NSU. Jag kan ta helt inte att NSU för ut och Arena få 0-0 eller 8-8 kanske ha en jämnlik. Ja, det ser ut till att den så spelar öla frikört i part vi där ser här till. Och tar pröva att spela på den matan som ofta han ger att tar lägga vid 3 minuter i världen att spela bollen upp. Och vi såg att han får näck folk vi fram i all upp så jag vill säga att första linjen spelar vi hoppas nu upp men även där så hade bägge linjer för vi har ögon positiv hookbord till disten där. Och det ser ut till att det är och det ska passa Oscar här var hopp och inte och väl nog få det att hålla fram på den matan. Så det är inte taktiskt präga. Alltså vi ser det över för att ta torra spela det bägge Ja. Paljanno sa bollen. Jag var där. Ja, men det är ju hotna att kunna ta fruspark till KI. Det är nog åtne som ger ta fruspark. Ja, här är en KI är det liknande. Så det är Atle Danielsson som fick en snutt, men han kom på benen i åter. Vi tar senare så KI spalt vid Trimon i Mivärne, men det ser ut att höra att det är i det. Jag kan säga då. Det ser ut att KI höra vad spalt vid Trimon i Mivärne, men det ser ut att spela ganska mer 4-4-2. Ja, de spelar mer 4-4-2, eller 4-3-3. För det har lagt Trutchamans rätt längt ner. Och så har det faktiskt Trutchar och Narbiax och 4 värden. Så det är Mitchell Hever tar för att han är inte öla last i ena skipan. Han har väl ha flera skipaner och spela distnar på imska batar, sälja för distlist. Och det kan inte vara vitt att örstkymla lagarna. Men jag tycker att han är taktiskt bevisst om det som det gör, så det är inte några pengar för det. Ja, det är Atle som är hackstor. Det var Johannes har bollen, men han får inte tappa han och har bollen för ut till inkast NSU. Så det är Tobias som ska tacka sig av inkasten. Ja, fram till Paljannos. För att bara rattor. Vi så tjär runt anläggare som Jalkrum efter. Han sitter av bunchen och är han ett S som kan komma in. Ja, det har säkert Jalkrum. Han har öjla några runt spelar så dyster så till Elgert en lägare som kan komma in och köra mål. Men vi söker faktiskt en tänker och Kyle någon högre backar så vanligt spelar är Sherman Kalsu. Han är 8-4 där. Och i hans stad här han flott Dion Split att högra backa. Han har ju bara så gör det mål med att ha på sådana vikskifte. Så det ser sig om att alls hit jag lägaren kanske är i rättliga stor i småmatan. Ja, är det bara bollen. In det första rönna finna Clement. Men det är en split som han andra bollen fick snittan upp till 8.
Så om igen åttne och inkast lämnas upp. Det är Einar Trenderjack som gör sig klaran att tacka för inkastet. Det har spalt i små 20 minuter ut vid Lötjen. Stövan är 0-0 med NSU och KI. Lötjen kommer väl under fältet. Hur är högst det här? Det var nog Ahmed Dragic. Ja, det är hotnanspark till NSU. Och en hotnanspark stöva. Det här skulle KI inte bli troblagare. Det är fysiskt stärkstyr. Ja, det har då vi nog stonat till, men hinner så har en så gör det öliga färger på hotna. Så det här var hotna ofta spelar sparkar in 4 bossar så jo. Men nu så gör vi det Karl som tar ett innerskua ur vänster. Ja, det Karl som skjuter. Bollen kommer högt in i fältet för Hackstrand. Det är Christian som får boxen ut och här är det 8 som täcker motor. Bollen kommer in åter och det är nog Dian Split som får rotta. Så det är Jens som rör sig vid rönt, skott rönt. Här räcker kroppsken jag in och KR så kan. Ja, för Einar av bollen. Gå till Barer. Han spelar bollen helt åter till Per. Nu är inne. Han och så bara att kombinera sig här, men här är det hörde kanske med mitten skjutbollen ut till inkastländer så i. Paljanos har bollen ut till bara bollen helt för Hackstrand till Clement. Och Stövan är 8-0 till NSOI. Och till Clement och sen ett gott mål, Jakob Marsen. Halt fram ju väl just. Vi såg ju akkurat det här stod det där bara och upp det här bytte plats. Bara vill så upp det höger så. Och bara det här perfekt innerskua Elving och Clement lykt så blir han ofta när renner ryggen och stoppar han nummer 2 och timingen hon är bara unik och klassamål av Clement. Ja, 8-0 till NSOI. Ett minuter spalter här ute vid Lötjen. Nu ska KI fram. Ja, nu ska KI skåra och då ska inte bara skåra ena för att skulle skåra 2 för i särskilt vila. Så nu är det gott för och då ska vi få en disk och vi får öppna via normalen. Ja, så är det Dian Split. Center bollen från att finna Atom är det Jens som kommer mitten Karl. Ja, frusparker till KI när Gavar Stövo. Men så gör vi lite annat så till Einar som är lite annat. Ja, hetta borde vara goff Chakawi frusparkstöva här. Ja, nu är det hinna vi får en att det så och helt lika med öliga vandabäckner. Så nu får vi se om tar klara att köra att ojämna mål i höstbör då där. Ja, det är Dian Split på till väl fast för Hacks. Det var pott som var Hacks står det var ganska högt då. Men han räcker inte mål så att målspark till NSU. Jag kan komma vanta av NSU nu för att lägga sig attra av varje till ett dra lätta till hus. Nej, det vant inte. Jag vant att det var en opposition här i Östervån om Arne för in. Och jag hade inte vet så jag näka som helst tecken på att Line pröva akkurat Hambrans upp. Först mot och så alldeles han är akkurat lika boy öppen som han var här. Ja, Einar av bollen. Den finna bara men Centage Nation no nave. Han trillar helt ut här. Till inkast till kvar till Dian Split som ska ränna sig. Vi inkastar. Här ränner finna Albert Ado. Som Potl här. För Atlas vinnande av bollen. Betwell. Valjanos ut till Bar. Barer. Stretcher in och sin bollen i fältet. Här är Isak Simonsson som får handan bollen bort ur Vandalöjn. Tobias finner åttna. Sätter Fera. Vi blockerar det här. Det är Betwell.
Ja. Tvärfärden här hört Raskam som klarar att sätta sig här. Ja, då frysbarsk. Lämnar så i. Gåar stöv. Jag kommer att vara ett inlägg nu eller vara skott på mål. Ja, det är så jag spurningar, men vi såg nu att NSU tar lägger ordentligt trusla kvar. Tar öliga agengade och tar det faktiskt raskare än kvar till att samla de nästa bollarna upp. Och nu får det faktiskt en frisparksöv i lik och tar för fast igen och att det är en öliga gåströva till att ta frispark. Jag tror att Karl Deklan och jag väntar ganska att det var bara som försparkar där men ja, Karl Bastno, bollen kommer in i fältet. Han får för mittel vinner och futchen där ut till Malspark till ja, Kajan nu Schelka här. Nej, det var inte. Jag hade att en så gärna ha ganska finna då lite kändra Ivo och i tror så vi där ser nu att var tror jag på att sånt slutnar. Ja, Malspark till KI till Christian Johansson som gör sig till att attacka David har spalt i små 16 minuter. Stövar ner 8-0 till NSOI efter att Clement Olsen i 1 minuter lägger NSOI a 8. Här där. Rättväl så vinner andra bollen. Så har Hördur. Fra Atle och Clement i hotnatökon. Ja, Clement gör det. Ja, här är det frispark till KI. Ja, det är Hoa Boer. Vad är det rätt, Martin? Ja, så samma till linna så damer har lagt ju här så hade jag att det var pura rätt önskan om att ta live krops tackling. Och här spalt jag åt på stranden som var här. Så hade jag faktiskt linja så vill jag säga för fyra år. Och det är bara gott för fotbollen. Ja, att för det blev bara kontaktsporter och det är ofta vi till att det är liv och långt, ja. Så det kommer här och såna var inte kom där men mer damer väl att man lever mer kontrakt här. Ja. För då Isak Simonsson har bollen. Det bättre att kommer mittlen. För då Isak som ska vända sig åter till Hurt. Så bollen hållt åter till Christian i målen. Atle till Ahmed. Hörde du röna finna några möjligheter här för bollen ut till Isak. Han har finna pott. Här där Per som kommer i mitten. En länga sändning. Här var en adressa och bollen kan föra hållt åter. Och där verkligen det Chakoi och Malspark. Det är Christian Johansson som ska tacka sig av Malsparksnon. Det är faktiskt som länkar det här. Det är bättre eller Hackstor. Hörter och Clement. Ja. Ja, här är det frisparksländer så i här på en total fältet. Ja, det ser ut till att Hörder Askar kommer att få hand av bollen ut hur han ska röna att skärma av bollen och åtne trustarna i Clam och trustarna öla väl och i hans här ränning kommer att handen till att föra bollen och ta är det så att det visst hand som söker boll så är det frispark. Nu över till visst boll så söker han så vi ofta inte då. Och det här är likla så att få frispark ur. Och är det någon som är specialist till att skjuta till frispark så är det åter frispark så sänder vi bollen. Ja. Frispark ur Sera går stöv här. Tjänar så i och Karlsson drar till bollen men det är nog åtne som skjuter. Ja, det går runt. Och här är det mest locka utspel från Christiane. Men så i vinnaren av bollen så har Palle Hannos som har bollen för på. Är Kajan är då Schelka är det kanske är det upplockade i filer. Ja, jag hade visst så jag gröjer upp med grund till Kajan är och Lucien Schelka är. Och vi där så
nekka tendenser nu kan spela av bollen og egnar halvo. Og det er ikke nekka så vidt å se Tjaka i høver fyrir år. Tror jag nästan säga. Men jag hade tar här och tror nog vi att få skipa spelare så här nu. Och jag har haft faktiskt nu trouble i en 5-6 minuter. Så nu skulle ansa så synd att vi tar det här var lite låt i motor och tar vi för det att så gör det klara lite att rymma gott trust att ha. Så tar ska få bollen i och spela lite mer vi ska få färdigt spelet. Ja, tar hon att brodera sig jacknen där men så gärna kommer mitten så är det Atle. Så nu finna Poll. Ta Lukas. Semir av bollen. Ut till Isak. Han bjöar av. Bollen Attor. Attor Semir. Ut Attor till Isak. Bollen väl när fältet för dagsar det Poll. Vad var en öjliga gårant. Och till Hotnarspark. Gårant Tjakain. Ja, här får det till bollen ner och på sätta då gott och alla på. Och vi såg att vi inne till jag nöjder tror jag Isak att Pott lyckas och Clermont och det här var nös för stanta rättestel till rött lötna och han luktar i hade chansen att komma på fick sätt fot men mamma känns så var det knappt där på och fick just han ut till Hotna. Ja, Hotna spark till KI. Ja, det så till Dion Split som är färdig ut att attacka ett Hotna spark. Bollen kommer väl med fältet för högst där. Man får boyna här. Ja. Ja, så där igen. Så då ja, det blir målspark till NSU. Det spalt här i små 22 minuter. Stövan är 8-0 till NSU efter att Clement Olsen lägger NSU 8 i 11 minuter. Ja, det summer ekvent. Det vill attacka, att det kommer. Och ni nära Semir som vinner andra bollen här. Finner Ado. Eller han och Semir i mitten så är det Isak av bollen. Men finner Ado, men är det Per som kommer i mitten ska han andra bollen ut. Tobias vinner andra bollen, Atle. Ja, det Saknur i Sörmund Kalsö och Jonas Flint? Ja, jag tycker det är ett par dagar som är vid stamspel i två, ja. Så det här ser självt att jag har sagt nu i Tøymon. Och Jonas han är ju livförare och han har kanske haft så bästa kappet och alltså i över och i år. Så det är så att tar ju något till att göra några brödigar mot till Talir står spalt vi nu i långa då. Och vi såg att Dion spelar högra backen. Det är inte vanligt att vi såg så offensiva lagar spela och så defensivt loss. Nej, det Palle Hannes som tar bollen ner. Finner Ottna, han har sitta fjärda men här kommer Dion Split i mitten. Inkast NSU. Här är Ahmed. Ja, så kan Kai sitta fjärda. Dion har bollen men här kommer Einar i mitten och lite bollen mot inkast. Atle har bollen nu. Lukar vi han spelar sig av i bollen. Spelar Karl det suttla Clement ur till trubblagar. Ja, Isak av bollen. Clement blev lite av bollen och lyckas en Kai i Östre Semir. Jag är lite tvärlökar av att någon jag kommer men det var inte önsinna just ner. Nej, men alldeles så hade jag att vi säga att han lyft eller neckar kontakt just som just nu var. Jag hade bara att man för in och för neckar kontakt vi att göra bollspelare. Så hade jag att vi nu så jag tvärlökar lite tror här. Vi kanske är det faktiskt för i gränserna och hemma han så efter att han inte lever för kontakt spela så kan det utvecklas till att det blir en öl här just då. Och jag hade tagit då väl hanterad där så vånade det är inte så galet att se till att kameran röstar upp så han vill för spelen. Ja. Vi ska ta scenario som det är nu alltså NSU förr tror jag det ska KI må ha
2 mål. Ja, men jeg tycker ikke at Kajen er en panikk på denne måten. Og jeg tycker vi heller ikke at Mitchell Sovenier er en panikk på denne måten. Sødden han tar kommentarer kanskje heva lite låt vi i spelen og kommer kanskje at jeg måler til å legge hakker trus da. Så jeg tycker ikke at vi synes at det er helt større brøydingene i måten han tar spillet på. Men jeg tycker så det ikke var løye og kommer til sødden og det blir vi sånn 8-0. Så blir det vel mer et avgjengende Kylie som skal fram til å jakta etter målet og beit vei for at her var dørslitt. Ja, 25 minutter lagt her ute ved Løtjen, med NSOI og KI i 17. semifinale mot Disney og Løkmannsteipe. Nå er det Semir av Bøltnån, finner pott. Han får avslutta, men her kommer Sumerek ved vel nyer. Støvan er altså 8-0 til NSOI, etter at Clement leier NSOI 8 i 11 minutter. Her da Isak og Hørter og Mifela finner kontrollet her som holdt noen her. Atle til Ahmed. Atle han spiller seg av i bulten her. Så er det Johannes av bulten. Ja, han finner Isak. Det er noen kajer kommer inn i feltet. Albert Ado. Her kommer Sumerik ved... Ja, vi så ikke kajen ble vi at gjøre opprovokere av feiler. Ja, jeg hadde morgen vært øyelig gøy her, Isak. Han sier at du er ved å komme i støv og ut av tomme rommet. Hei, at du kanskje startet lysene før, så har jeg kanskje kommet til andre ballen der på. Men opptrekk til faktisk godt å alle beskjøtt om Atle før. Jeg husker mer om Atle spalte av i ballen her. Bare ikke Arne ballen kommer ut her til Isak. Ja, jeg tycker att Atle han glöjer dock i fötterna att han ska ta slövalt. Ja, ballen kommer upp här där Clement och Dion split. Vi har den där. Tobias vid ballen ner. Ja, det är bara omproblem så jag ser under så där. Nu så är det en stutskast ut där jag lämnar iPhone 5s. Och Karl spelar helt åter till Malmannen Sumerekva. Tobias är längre sändningar och finna Clement till Lukas. Clement får kört kontroll som bollen här så det Johannes. Till Hört. Ja, Kai finner tillgång till Hört Askam till att kappingar till Österskor. Ja, jag hade att han är från Uruguay i år och faktiskt vi har en av de stunderna som väl vill säga här och så vi får ska fotboll i år. Så jag kör till störst väl om Kai och jag hade att det är väl nökter i vår Hört norr. Ja. Och Kai kan sätta fyra. Det är Johannes som finner Dion split. Bollen kommer väl i fältet. Här var inte Kai här. Bollen cyklar helt ut till inkastet till NSOI. Det är Tobias som ska ta sig inkast nu. Det är han som räckstor. Så är det Isak. Jag hoppas att kan vi bara till Isak som ska landa bollen ut och så gör det inkast till NSOI. Vi ska finna på Johannes, han är med som lite chans då och fick hött ja. Så är det Dion som kommer i mitten och så är det Feidalbringer från han finner det är åtta som rör finna Clement. Det blir målspark till Kai. För Haxter här till Pott som vinner hända bollen. Kan sitta fjärra, finner Albert Ado. Efter nu till Isak Simonsen. Han finner Jakob Andreasen. Ja, bollen kommer väl i fältet. Det var nog så mycket som var där. Ja, Kai är där nästan nu en tror jag runt nu. Ja, jag vet vi såg ju där bauen ändå. Jag hade en så gärna öliga Donald i tar spelet. Så kommer det kött och allstöver. Så här öppnar Jan han färd finner Clement vi en blindare Erik. Och nu kanske nöxi konceptet bara tror jag kvar i hinna då. Så jag hade vi här till att se finna dyst. Ja.
Det är Simon Rekve som ska röna sig vid Malsbarsjö. Det är Semir och Betväl i hotnatökon. Semir i bollen nu. Mentor. Ja, så är det Karl som gör frispark. Det är Atlia av bollen. Ja, jag har varit vid spalt nu i halvan timme. Vi ska tacka samma nummer den första halvan timmen. Vad kan vi se? Jag hade att det ser jävla sätter. Jag hade att det var öle jämnt och först och touchdown motnar. Men så hejen så gör faktiskt en period på en 5-8 mot kvar har var och månad bättre KV och kanske säga KV bara lite så det kärka kanske att han fick bollen med oss här. Ja, här är det att och Per Jotna Dökon, men det är som räcker som har spalt han bollen här ut Tobias. Ja, så är det Atle och Åtny i Jotna Dökon. Så är det Betväl, sätta Ferra. Kommer för på i Ahmed. Den bollen spelar finner Semir. Ja, det följer han som gör frisparken mot Semir. Ja, första halva timmen jag Martin. Ja, men nu hade vi det ju annars ju att och pura vi öppen distrikt Windish. Ja, kör bara väl fast för högst. Det vill lucka jag på kom till där med det som Rekve som vinner han bollen. Vi så i Norrlösen att har sett Orsensli här till. Här har det som Rekve som i mål och som Rekve gör så gott detta kapingar. Ja, jag hade varit öjla Eisund detta kapingar och han ser ut att vara öjla väl tidigare. Och han är öjla livande i hans mat att spela på. Alltså han öjla klar till inlägg till skott. Men han har också öjla klar att lottaka i öppna spelen. Så helt avgjort är också vi en av mina kandidater till att komma att Elias bestämmer sätta li till den första tiden vi har. Ja. Är det Atlia av bollen? Ut till Isak. Ja, finner väl Johannes. Det är Paljanos som kommer i mitten. Finner Åtna. Fungerar kört att hemmaspel i mitten Åtna och Paljanos har Atlia efter av bollen. Ja, han driver. Så är det Paul. Ut till Atla. Men kommer på Einar här Lukas inte. Einar för Rutta. Är det Ahmed som är i mitten här. Paljanos. Så är det frispark till NSU. Vi ska titta efter bunchen och Chakai. Kan det för lökar som kommer in och ger några bröting Hjältrum känner vi självande. Ja, alltså stäck han att han offensiv part där har sett in då. Så har vi då en unga man som heter Henrik Klackstein. Han var väl Eisund kanske för 2 år sedan. Då vi var väl jag fick näka spel till honom. Men det har varit bara minne vi spelat och jag ser väl att det är så kappig om att komma och att Alicia går i. Men offensiv lägger så säljer hejen och så hjälper det. Ja. Och där Johannes har bollen ut till Dion. Finner Atla. Gav igen missar bollen här. Då är det Isak. Semir. Till Atla. Så där Jakob Andreasen har bollen. Det är Jakob som finner Ahmed. Hör dator till Isak. Där kommer så Tobias i mitten och det är inkast till Kain. 33 minuter spalter här ute vid Löchen. Stovan är 8-0 till NSU efter att Clement lägger värsten är 8 i 11 minuter. Det har hört längre bort upp med motor Albertado. Kapott kommer i mitten. Atle finner Dion Split. Väldigt fast för högst där. Vad snär lever i fast nu. Det var röjligt. Kurrar så har bollen där. Isak Höj till 8 som kan sätta Ferra. Betväl tar sig snuta Pott. Ja, här var vant jag för i fältet någon känns så. Ja, det var fantastiskt och alla Chakai. Det sätter det väl upp från Vivet och ut i höger så
För det är en switch från vi. Lägger den perfekta Elvig in i fältet. Och vi söker att gå snäckt att lägga fyra. Här var Paul, här var Semir och här var Ado. Att en rolig fyra per ett årspassen på. Så toppkvaliteter ut och så nästa vi tar så här vi ser helt till alltid. Ja, så det bättre väl som ja, det gör det fixt och finna åt namn. Det lukar sig Kajan har listat här så det ser mera bort någon ut till Hurt Askam. Hurt ut till Isak. Ja, för ja, så bara nu vill ute att finna Paul. Så det är Tobias som ska räna sig vid inkastet. Finner Paljanos. Clement och Hörtur i hotnadökon. Och det vet väl Abbas någon. Fast åter till Jens. Barur som är för Einar men jag tror att det är en split som kommer i mitten här. Så Einar som missar bollen, Kajan kommer i mitten. Semir, ja heter Ahmed som är Abaton. Hört. Ja, en annan av Nuccio Laikaren Chakoi Albert Ado. Hur ser han just den här första träningen? Ja, nu har jag inte så öjligt nekvar dyster, men vi skiljer län att det samstarv som är i mitten Paul och Ado till att bli bättre och bättre. Och vi tar sen till dem så vi står och blev han gjort att kamp är Laikaren så kör det till Erjan Ball så att han fick tröst i Norviator. Men i alla han arbetar öjligt väl. Och väl möjligt att det samstarvet kan bli bättre så kanske körder. Så i allt han har haft en okej början allt. Ja, är det Jakob vid bollen finner Dion split. Är det Karl som kommer i mitten? Är det Semir som är sända bollen här så är det Paljanos. Ja, andra bollen vinner Albert. Sätter han för då. Bollen kommer in i fältet med här var Onchen Blavor. Så till inkast till NSOI. Ja, Oskar ni kör Kaja och Hoa Boa. NSOI som drar alla nu, Egan Marsen? Ja, jag tycker att det är bara pura naturlig reaktion från stämningen runt om oss. Men så gärna då väl så att jag tar kanske här var bruk akkurat nu att ta tempo ur dysten. Och kommer gott göra så här gott är att det blir lite säker och vi säger till att Kai här på finna vånsan lite live nu då sannar så 5 minuter. Ja, det är bättre väl som är tvåblag han kommer på banan efter. Ja, Hörtur väl livat till Ahmed. Albert finner Johannes, ett gott kombinationsspelare till Kaja, det är Dion split vid bollen. Bollen in i fältet. Är det Jens som får rotta i första Atle. Så är det Atle som vinner andra bollen, Paul. När bollen ändrar rätt så kör Malman känns så som är det kvar. Jag kommer gå massa tjäna brödingar och Kaja i någon långt till 17 halvlek. Jag tycker vi ska ta komma bröder större vägen så på att de har spalt på. I allt tar här var Sassa rätta väl Jans Pardon. Och så jätter det ut av här vi Nico Falchu i allo. Ja, då vi bara med vänner för till Luca vi har Floyd och boy jag var Bay Paul och Semir. Ja, tar en go right. Och vi ser alla på från Montan kan att få någon som för nian kanske och här var då alla Björn Scheimon som är ju när går i alltså. Så tar inte tror jag kvar inte lägger där fyra på att målen. Nej. Och det inkastländer så i till Einar som ska täcka sig av till.
Jag vet att det var 5 minuter efter av oss ner förra halvlek som ut vid Lötjen mellan NSOI och KI och stövan 8-0 till NSOI. Det är Bian som högstor. Väl han har bollen någon. Lycka via KI nu får färdiga snärbollen här. Det är Semir som kommer i mitten och vinner KI ett inkast. Ja, men så känner Semir det med att han arbetar knallhårt. Ja, han är öliga donal lagare. Det såg jag att han är öliga lätt vi kvarar sig i stovon för han under maximal press. Han kommer inte så bra av oss bollen. Han är öliga ofta släpper så skela gått av i bollen. Det är där på frispark eller två kommer det. Ja, så då Isak av bollen. Ja, som bollen in i fältet. Ja, lyckas inte akkurat. Det är så målspark till NSOI. Ja, nu är så mycket fokus av domarna. Hur ser domaren kommer från snär förra halvlek nu? I halvtid till vi ofta tar man hickla till fotboll och tar man inte har lagt mest till domaren och inte kommenterar så alltid indikerar ofta att domaren har rätt uppgåvan väl. Och här till alltid inte det blir något. Ja, det blir väl per lagt det står. Vi ska också om putniker som det snö har fel vid fyra berglinen. Ja, en kast till NSOI. Det är Tobias som ska ta sig av det. Flottna, åter till Tobias. Här var det så inkast till KI. Nu finner Barren finner 8 efter här. Lukas inte så är det KI som kan sätta färra. Är det Semir av bollen. Finner Pottl ut till Johannes. Det är Klämmet som kommer efter och vinner andra bollen. Ja, men det rör jag kan se att det mesta stövna jag kommer till. Jag vet inte om man ska sända värre vid att kommentera dem, men ser ut till att hade en öjlig exklusiv tackling. Och nu har vi stövna som vi har öjliga längt till. Man har så öjliga våldsamt ut ett Mundic. Ja. Det blir så lite chant här. Jag vet inte om det är det Semir som ligger här och Klement? Ja, det är spårning för kvar det här var Foto fyra bollen och om näckar kommer vi en sektorn lägget. Ja, ser man så ganska minuter så det klarar upp, men nej, jag hade kommenterat en chans. Nej. För mig så det ut som att det var Klement som gjorde en också jävla tackling. Hade kommit hit efter replay en annan det. Ja. Det ser ut till att det är nummer 5 tja, det var inte Semir men det var Ahmed som väldigt merlagaren, ja. Han är kommit upp av fötter och Klement så Östnöd har kommit av fötter. Han vinkar mot, jag vet inte om det är alltså inkast. Inkast länder så ja, backar fram till Barrer, men så är det malspars till KI. Så är det Atle av bollen. Ja, bajlagarna är kommande upp efter och komma haltande in av vattlen på Klämmet och Ahmed. Mivärnet tja KI. Så är det Hörtor ut till Isak. Pottl till Jakob. Vattlen ut till Isak så är det han över 8.
framför sig. Spelar att till hört. Ja, för håller går för att Loja här. Så jag fjärde man gör sig till att visa hockey och så när ska lägga stad rätt här. Jag vet så för håller någon. Är det en split? Finner Semir. Förvänt Sargent bollen i fältet. Ja, så att Tobias han får rotta. Ja, de har lagt minimum 20 minuter att rätt snär förra hållet någon. Ja, det är en så jävla rar gestur framför KI-målet och sist och lötna. Ja, jag tycker inte att det är någon bevust handling att vi så gärna fälla så lite attor, men vi så att ta av öliga tro på att ha pressa baltavaren. Då får KI öliga gått ro och spela spel ihop. Och ta bort kämpa tvärs här på ett Johanne ta var öliga när vi så borta kunde färra in i målen. Så jag den tror så där var jag var större sist och KI långt fram jag var så det här var gjort här till. Men han vill plöjt eld och hålla nu för att lötna, så kanske är det en obevist handling där gör nu. Ja, det som Rekos som bollen är uppe fält. Det hört och som hade bollen. Det Semir och Karl i hotna dökon. Semir Vettor och så utland för Gist i böjnen. Och så är det frispark till NSU. Det är Jakob som gör frispark mot Tobias Vittus. Ja, så är det Eilar sin och Alvarsår vid Tobias. Det är Per vid frisparsen. Är det Barer som vinner handabulten. Röjna att finna Clement, men det lockas inte. Så är det KI. Dion finner Semir. Sätter Fera. Mittlen nekvar golar han blir heltebulten. Krut stärskor är han. Johannes har bulten. Finner Pottler, det lockas inte ordentligt. Så ända bulten efter Malman och Tjärnen sig. Ja, han gippar bulten hemma lagt upp av halvorna tja. KI är det Isak som vinner ända bulten, så är det Betwell. Efter Isak. Per är längre sändig upp i motor. Klampen här är det Ahmed som vinner ända bulten här. Som är Johannes i mitten här. Vinner ända bulten. Jens som får sett hatt i ända bulten. Einar, Polianos. Det är Einar i inkastet. Ja, han kommer in i fält här. Kurr Hagstor. Det är Ahmed som vinner ända bulten. Så är det Betwell som rönner sig vid en skottrönt. Men åt han tropläggar till Christian. Ja, så brukslar Eilar av. Fyrre håller i Lötjen. I Livorstøvan är 8-0 till NSU. Efter att Clement lägger NSU 8-0. I ett enda minut. Ja, jag kommer Martin. Kan jag säga för att tacka samman den här för Lötjen? Jag hade velat säga att det är väldigt gav fotbollslust. Jag hade att Lien ska ha råspyrt här att jag har spelat alls fotboll. En så jag kanske kan ut och sögna så 5 minuter när jag har träffat lite dator. Men åren till jag hade det här alls fotboll för att det går så in i första fotbollen. Vi tar se några detaljer från Semir. Kvar han har omringar av 2 mot 3 mot Golden Lögaren. Kvar han har sånt boltjänster och rättligt hönsröj i mån till det som vi vanliga söker för igen. Och så igen hade jag att Lögaren har det uppebord för att ta det färd öliga höljhjärtar till Lokarna. Ta det här öliga rascher. Ta det öliga klarer på dueller och så här hade vi en fram gå dessutom sen. Ja, Mitchell, vad säger han vid sina Lögaren nu i Hållöjsen? Jag tycker att vi kommer att söka ett kvalitet som kommer att vara mer agengade och tar nöjt till att spela mer direkta. Tar nöjt till att täcka kanske större chanser att få flera folk vi fram vid alla upp.
Och tar vi där vi kusterar, tar kan att det innebär att ha gjort han mål som tar det ha bruk för det. Och tar också bruk för att göra 2 mål. Och det innebär att en så är kanske få några kontrasöver. Och tar en så ytterligare kontra så är det öliga tonligt till det. Så det ligger i korsen att vi får faktiskt en underhållande annan lag. Ja, och hinner vi Gerber tar en så i för 8-0 och tar ska bara göra mer av det samma. Ja, jag tycker att han ska återföra sig för att tar inte göra som det gör det såna slöta för att han får förlängt att bollen. Då tar fick Kai allt för att vara toja bollen och fick sett faktiskt flera farliga alla upp. Så jag hade att han skulle vara med där press och spela det som det har gjort och röna att göra det nästa mål. Så det tycker vi kommer skapa en större firmon för tar och skapa en större fjolter och Kai-lagare. Ja, jag Martin vi tackar för det först och vi vill vi att ta i 17 hållet över Brukslaur och igång.
Ja, så är vi komna ner till klart till att sätta 17 halvlek igång till ute vid Löchen. Det 17 semifinalen mellan KI eller NSOI och KI och ja, jag Martin kan komma ta kunna avs ner 17 halvlek nu. Stövan är 8-0 till NSOI. KI ska fram och skåra 2 mål. Ja, jag vet att vi får ett förlångt show till så vid hus här och nu får så jag går så håller KI ner och går så kött ut och kanske släppa hombrösne och för att satsa mål. Men jag vant inte det stora bröjdegarna att första kvarter där John öppnar, men som döster inte var loja så vant jag att KR komma och vara nötter till affära långt fram av vattnet och satsa mål. Först skulle ha dörsligt. Ja, det var faktiskt min nästa spurningar. Här var det bra att vara tolner. Nej, jag hade att har inte varit så välja defensivt orienterade i Tesvid House. Att det här var runt affär och George och målet. Det har sett öliga näck och alla på. Men där har bara inte finns det så på på auto igen så igen här var så vi rulla donald till av Varsfyria. Och att inte höttar i omsildagon. Så blir det liksom en toppastor kan man skalla huxa och boar ändar bäj till alla på. Men också säga fyra var inte för här för det omsildagar väl så här. Men jag vet jag så det är lojer så är det något till affären långt fram av vattnet och så kanske jag få vet Moira alltså en uppland indianare fotboll som ofta är öle och skåra vidare gör att det. Ja. Och det spalt här den första minuten ner och till KI som vrinkast. Är det Atlia av Vattnon? Är det Karl som kommer i mitten? Betwell ut till Einar. Så kan Einar sätta färra. Det ger han. Han finner Klement ut till Åtna. Han är ränkstador. Annars har vi sett sig kombination ofta här i mitten Åtna och Klement. Men hessa för bara så ränkstador. Ja, vi då finns ju melding om att Stövan är 8-0 till B6 i hinner 17 semifinalen i mitten B6 och Habe. Var det 80 av någon Jakob. Ja, han finner väl det Jan Splitter. Bollen kommer väl med fäste kvar främst. Att det var en öjliga gå runt. Jag kan marschen här kontra akkurat samma Jana. Ja, vet du så där miste i Allsparcha Quai nu. Ett näst för i det där att Dias Smith som högra back och kommer fram i. Han lägger ett knallgott flatt inlägg och vi såg att Berga då och Pott har är klar på bollen där. Men tar vi det så mycket hardt säger att han inte får störst på bollen. Ja, så det summer nekve. Vi målsparsen på Mia Vattler. Är det Atle som vinner andra bollen? Så är det Johannes som kan sätta färra. Han träcker in mot 16 meter. Røyna snuta Karl, det lukkast ikke. Ja, så bollen vel i feltet for Hakstre der. Det Betwell som vinner andre bollen. Ja, og Johannes litt skjermer andre bollen ut, så til innkast til KI. Det Dion Split som skal ta til innkastet.
Semir, men att lyckas inte att snuta Einar som sänder bollen upp i fältet här. Är det Ahmed som vinner handbollen här. Johannes, Latla. Här är bollen in i fältet här. Semir har bollen, skjuter! Ja, går runt Chakai. Här är det som räcker som... Ja, till Kai som tröstar. Ja, Kai tröstar och jag just har spalt några fina all upp här i början av 17-års. Öjla väl satt upp och bakförn är det Dian Spiss som lägger faktiskt öjla går Elvingar in till Hesfer Semir. Så Kai kommer öjla väl från början här till henne här 17-års. Ja, är det 8 som är av bollen. Han vill fältet av Dian Split. Frysbars till henne så till ser ut till Einar som för att attacka sig av till Frysbars någon. Ja, för Kai har ett mål och det ändrar 8-8 så kommer den så i vågar till tar finko 2 mål utåt klaxor utan för det ändrar alltså 2-2 så Kai ska fram med att få 2 mål så är den så som tröstar räcker i kroppskinnet i någon Kai är alltså så hotna spark till henne så. Det är Karl som för ut att tacka sig av till hotna spark någon. Spelbollen ut till Einar. Einar in i fyra. Kvar Hackster här. Är det Christian som fick han av bollen? Nej, det var inte känt. Det är målspark till Kai. Ja, här är det så gärna så Einar runt. Ja, men det var när vi hade det faktiskt millimeter till att hälta verkligen lite på hand och synk och hade jag bara snabbt och jag får kanske 20 meter, nej 20 centimeter för skydda chansen. Så det vi upptäcker långt och på vägar och vi tar spalt i 5 minuter så annars. Vi tar inte att sista mål vid Lötjen hända desten. Ja, det är spåringen. Jag vill säga att linjen har gått så högt efter till nästa ballen. Så det är inte vi fejlen. Nej. Här är det Dian som kommer väl ner och fick rota andra bollen när en Clement fick fatt innan. Så är det Atle och så är det Johannes som sätter färda. Då är det Atle efter där. Han har nog så gott plats här med omvattlet. Utåt till Dian Split. Vi tar se att Dian Split vi rättla gå inlägg om. Ja. Att nu räcker han Semir så är det Dian av bollen natter så hackar han till. Ja, och så är det Atle och tar för fältet. Ja, Kai är ner nästan nu Semir. Ja, så är det Dian Split. Bollen kommer. Går runt. Så är det Palle Hanno som får rota andra bollen väck. Så är det Clement och Ahmed, men det är inkast till NSOI. Ja, jag kommer inte så ut att det ska komma från Dion. Han har haft öliga goda inlägg. Ja, vi såg han kom skårstå här på, men vi såg en fantastisk bjärging som räckvär. Och det är reflexbjärging för han sluncher armen ut och bollen kommer i handen så. Ja, men öliga när vi är skåra av bollen. Ja, så är det Albert och Dosse sätter han är shooter och ja, bollen kommer i fältet. Är det Einar som får, nej det är Per som får rotta. Och Johannes är av bollen. Semir. Att det Johannes. Ja, han träcker in av bollen. Bollen för åter till Hurt Askam. Ja, sätter färra. Det är Clement som kommer i mitten här. Jo, det är det. Och det är hotna spark till Kai. Det ser ut det är Johannes som får ut att tacka sig att i hotna spark nu. Men så tycker alla sådana lagar rätt i fältet. Ja, så har vi den utskiftning här. Det är Isak Simonsen som för ut och inkommer Jalkrum Eltor. Kan lägga då i att här, Jakob Marsten? Ja, det så indikerar väl till att Kvarn för att spela ska vi 3 minuter värde och tar sätta en offensiv lagare in.
Så det är inte ju att indikera att jag kan gärna vilja göra mål och en offensiv inköpning. Ja. Och det är Johannes vid bollen här. Det tog en stotta kombination att det är hotna sparske. Bollen kommer åter till Jalkrum som just är kommit in. Bollen kommer in i fältet för högst där. Är det Semir? Så är det Atli av bollen. Så är det Albert. Så bollen i fältet. Nej, jag var inte blaver. Och är det som Rekvo som helder här som bollen. Sätter bollen kött i spel. Är det åttne som är färdig, men är det trutje blajer. Det är Ahmed som vinner andra bollen här och lagt han ner till Jalkrum. Jalkrum sätter färre och räcker Jakob. Jag har längre sändning upp mot Albert Stadou. Här är det Einar och Jens och är alla möjliga här. Nej, jag vill ha brottspark men Eilar säger att det är inte. Så är det Dion. Finner Semir. Är det Einar som kommer i mitten och så är det åttne och Einar Attor till Karl som en längre sändning att finna Klement. Han lyckas inte. Är det Hördur. Ballbalten hållt Attor till Christian Johansson i mål. Ja, jag har matchen spalt 20 minuter av 17,5. Vad kan vi säga? Ja, det så jag faktiskt nu till att det blir faktiskt liksom med plats att spela Jallarna. Och lagar har brukt öjande årskål. Så spåring kvart i utskottet så lagar det nu som det ser bindas då i. Ja, det är öjligt krävande att spela. Det är inte bara dueller och det är öjande kvar intensa ränningar så så. Och så jag kvar har finns lagt åt av strust och en så lite. Ja. Det är Johannes har bara någon finner Attor Dion vill jag säga. Floyd går inlägg till bollen Attor. Det är Karl som förrotta. Ja, Kajan har lagt ett tungt press här och NSOI. Hörtur av bollen. Finner Atla. Ut till Jakob. Ja, finner Ado. Jag var av bollen kommer in i fältet. Är det Jens som får rotta och sen är det Per som får lyckas sätta krutlen under. Har vi värvat i bollen. Semir. Albert Stadou som några fix tänk här. Så är det Atli av bollen. Skottron. Att det var en öjliga gård. Så stannar bollen i nät någon i Jägarmarsen. Jo, han var öjliga när vi. Och jag hade att Kaj sitter öjliga tungt av det då. Jag hade en så gärna måste säga fyra på att det är så här lång grupp. Då är vi så jag mig väl så i detta för det att det är värda. Det blir allt för gott plats. Chakai jag ser alla på nu. Jag får allt för lite trust av boltavare Chakai. Och tror kommer där standa att det borde inte för att jag vill välja. Är det bevisst av en så jag att ha lagt sig Attor? Nej, det tycker vi inte. Jag tycker bara Kajan har sassa rättliga. Men det blir ofta att köra bilden så jag vet ju att det gör det helt för att vi får söka dyster jävla soldater. Ja, så är det Einar av bollen. Länkar sändning fram till Bar. Ja, här är det Atle som kommer ner här med en manfackatackling här och för hända bollen ut. Inkast NSOI. Einar bjöar av. Det är Poll som kommer i mitten. Det är Kai som kan sätta bollen i spel. Attor till Johannes Bjartaløy. Han vinner så rätt inkast. Så är det Ahmed av bollen här. Över till Hörd Askam. Länkar sändning upp mot Albert. Då är det Per som får snart handa bollen ut till inkast till Kai. Är det Jalkrum. 27 av. Semir. Bjöar av. Kommer in i fältet. Hotna spark till Kai. Ja, och det är Dion som ska attacka sig av hessen hotna spark nu. Det har spalt här i 12-13 minuter av 17,5 och stövan är framvis 8-0 till NSOI efter att Klement till NSOI 8 och i 11 minuter. Och där har vi där det Dion splitta över bollen. Det finns det Semir som är nej, okej inte. Vi står att lova. Bollen spalt åter till Jalkrum.
Uttator till Johannes. Inlägg här för Hackstor. Är det Johannes som vinner den bollen här. Så är det Sumrek. Sätter bollen kött i spel fram till Einar. Karl uttator till Einar. Så är det Betwell. Bollen hållt över om här. Åttne røyner å finne klammet, men at det vel i seg av hørt Askam som kommer i midtelen og finner Ado. Ja, så er det frusbak til Kai. Til Hjalkrun som skal takke seg av til frusbakken her, at det til hørt. Det är Dion som rönt att finna Pott, men det lyckas inte köra den så som kan sätta färra till 8 i andra bollen. Finner Klammen, nej, Paljannos tog upp plats. Men Kajarne kommer i mitten. Rotator till Paljannos, som bollen in i fältet. Är det Ahmed som vinner den här bollen ut till inkast. Det är Einar som ska tacka sig av inkasten. Bollen kommer i fältet här. Det Atle som vinner andra bollen. Färre körde Rotta så det Paljannos. Skott från där. Så är det Hotnarsparske. Ja, här kom det samma vid 2-0. Ja, det var som en ärrattare som besatt här att dyka lysen bara så kunde jag gå färre mål här på. Så det här är vi en lysen och Kjellkurs och Kajra vet jag. Ja, Hotnarspark till NSU. Det är Åttne som ska tacka sig av till. Han spalt i 3 minutter här ute vid Löken. Står han ner 8-0 till NSU. Bollen kommer in i fältet här. Är det Klammen som Christian Merda Pott som får rotta. Så är det Einar som ska handa bollen ut. Det Pottla med bollen så räcker inte fram. Alvin just no nej och så kommer han så gärna i mitten. Så han tar sen inte helt rich no nej och så Kajar ner ändå vunnit hela bollen. Atle. Jakob. Johannes. Ja, gott spel där Chakai. Utlial Grim. Först tampar ner bollen och missar han ut och så är det inkast till NSU. Det är Tobias som ska tacka av inkasten. Paljannos vinner bollen. Klamment sätter han åttna. Vi sparkar stämmen här. Det hörde Askam som är han skjutare med bollen. Spelar rätt till Christian. Jag har helt nökt över jag sa stöven här. Han helt att åttna sparkar sig han det ner ut i stöven han spelar bollen att till Christian. Då är Ahmed av bollen. Det är Johannes. Jag vill snacka om tillgång till KI, men så gör det som inte något jag lägger. En Karl här, Amin, hur ser han just den första treningen? Jo, jag hade kört av allt. Jag hade att mig tror en så till detta Karl i sjung lägger men vet väl att jag går. Men vi såg att mig var det KI har faktiskt bättre stöd att spela. Vi såg att Ansemir inte för att ta där från några men han har bara en klass att få som är hackig och vi var läkare som är i första fotboll. Och Kai sitter ju tungt och centrala mivet nu i sätta lag. Och det kan väl att göra vi till att man tror jag lite åter eller så gärna men det är inte det Kai har flott faktiskt bara läkare fram i alla ja. Och tror vi ofta det kanske andra mivet än nötter att para vi. Och tror inte att han efter det kanske vara i samma då. Men jag hade han haft ett sport med Karl. Jag hade han haft ett funkkappar här till. Ja,
Det var en stöv här, en så är när det var över vill ha att Hjalkrum skulle få ta gola kors där, men det var domaren Osamdrøy och det är han som bestämmer och ja, Frysbarslen så som räcker textar det. Det är Johannes som vinner den där bollen, så är det Pelihanos som kommer i mitten. Så är det Pelihanos sätter färra. Nej, här så bollen är färdig ut. Nå, Frysbarslen så. Jag knar i halva. Einar rönnar finna på en annan som här kommer Ahmed. Mittland var det Barer och det är en split som är omvandad bollen här och det är nog Barer som vill signa att som bollen någon tror att inkast är till KI. Christian har bollen. Karl som vinner andra bollen. Ja, vi så jag bara han röstar nutcher igen så jag hoppas någon han har spalt högre back allt det som är var i domen. Men så gör brukt han mesta av mine. Ja, jag tycker att här tar öla väl intäckar högra back ju som daskaren där va. Och så hade jag att han är valt då att här var Barder och Ottna och försen kante ja. Och så jag att tar skifta plats först är det Barder högermanna och först är det vänstermanna och över vi Ottna. Så bara med fäste kvar Hacksträr, det var Potlo men det var Per som vann han den här bollen. Och det är Hjalkrum. Vad som kommer med fältet? Nej, det är Summerek som textar av här så bollen någon. Ja, bollen kommer upp med in här och Kurda som vinner den till Dion och Barer som kappa som ända den bollen. Det är Christian som rotar handa bollen upp. Så är det Einar som vinner. Pelihanos. Ja, han var som det var en Alberg till att vara en skott runt, men bollen ända satt till Christian. Ja, så det Barer. Pelihanos snyter Jakob. Men så det är Dejan som törs snyta Dejan. Bollen är där Potl. För han vänsar ut till Alpersado och dator till Potl. Han har ett rum här till Johannes. Johannes skjuter. Ja, gå runt till KI. Johannes Bjärstalöj. Men avslutningen gör inte no go. Ja, så mer så vinner andra bollen här av Betel. Hörde Raskam ut till Hjalkrum. Batter till Ahmed. Ja. Jag vet inte om jag bor här ser det som kvar. Här är det två lagar så på 60 då som är och har fått rekord. Det är Patrik Johannesson och Eli Falkvart så det här gång för sig. På tabellen fält där då. Här var det Pott som var hackstor. Men bollen för så vi så nu. Ja, nu är det en så som klart till en utskiftning. Jag vill säga att det är Jan Benjaminsen som gör sig till att komma in. Han kom in för Peter Knudsen. Han blev skattad i senaste distrikt mot UIF. Och han skett så 2 mål i 3-0-sektionen av UIF. Ja. Är det Per och... Men det är det Vittus som rådde andra bollen väck. Det var Pott lilla det efter. Det var Per och Pott som var i 8-9 här.
Jalgrim. Atle. Jalgrim går innlegge. Kan Malmar som hakstor og Pott som har misset fotafest her. Einar røyner å finne Clement. Lukkast ikke. Det Atle som kommer i midtelen. Det Hørtor som av ballen. Ut til Dion. Ja, Dion splitter oss nu nutcher i KI hoppen hon. Hva sier han gjør det? Ja, alltså i dyrsten det hade gjort öliga väl. Alltså hade vi själva så man inte var öliga. Eisund som en offensiv backor. Så det hade han gjort en rätt gammal det så där. Men vi såg ju att Kajan har lagt öliga näck fyra och en så gör har vi öliga kroster på det gamla men tar det så på andra kombotal upp så är det öliga donaler och rasher och så främst människan så jag hade ha spalt fram över alla så lagar som Palle Hannos han är väl helt fyra myntalir här med Bäj vi hans egen position och Montikos han arbetar för Linnon så han är väl en rätt undergång där samma vi klamade och tog ju han lever så han är fullkomligt voi öppen och så att vi då bankla chumbotter av det vanliga lagtröjde Borger om kvota mål och vad blir kända för jag vill ta så föra till då så jag vill då skiftar det så ju och bara för att något det väl då han inte spalt rätt långt så jag tycker att Oskar John är via det går undan. Ja, och det är Jan Benjaminsen som kommer i hans sted. Vi ska ta några spelare fram till KI. Kvän vill du nämna? Ja, alltså jag alltid likar att vara vet där. Har Eureka till ta standarden och testa i på vanta. Men jag ser att det är näck som har spalt fram OL alltså en högt raska med på ett Eisunder som är på samma där rättläge och vi kommer helt år fram i att den flyger ju bollen. Ja. Så det bättre väl på någon. Då står till Tobias. Här är Jalgrim som läser väl av Chimmer Midland. Så är det Lukas inte halt Jalgrim men Kai värvade bollen. Och det Atle. Så Jalgrim som sitter färra. Så är det Samir. Han kör bollen i fältet för Haxrar. Alberto. Att det var öjla när vi. Ta narskast. Ja, här manglar inte det går. Att det så ett inlägg från Jalgrim med Västsjö. För Einar inte ordentligt för upp vi Ado och här manglar öjla lite ut till att bollen för innanför slösarna. Ja. Han spalt her i 2,5 minutter her ute ved Løtjen, og støvan framveges 8-0 til NSOI. Det var Clement som skåret i 11 minutter. Ja, det er nok Atle som skal ha balten ut her, innkastet til NSOI. Nok så lekt opp av holven her til KI. Einar fram till den nya mannen Jan. Ja, där blir jag om det här Lukas inte. Målspark till KI. Ja, så då lyckas vi att Klammen kan komma i mitten här. KI värvar till bollen, Johannes. Det är Jakob på bollen ut till Jalgrim. Jalgrim blir av. Kommer in i fältet. Här var när vi är men det var det Betwell som får skott hända bollen. Då vinner han bollen. Ja, Kai var ute bollen. Vinner fältet Jator, kör Axtor. Einar nok. Ja, till Einar och hotnarspark till Kai.
Ja, jag har Martin till nu. Tar helt skulle få mål. Ja, så vi såg att kvar kommer till Öland och inläggen kommer till, ja. Men vi såg just att det blir en chans så i Per och Jens. Han har varit Öland sinder där. För det här var Teacher störst här i mot i Ötlom. Bortsett från att vi tar inte ha vunnit duellen så har vi hinner skalla så innan. Så det är möjligt att Rashid har varit här in. Ja, bollen kommer i alla fall där då Ado som vinner andra bollen. Matmark ja. Att det var men nämligen med nästa spårning till Dunja Martin. Varje känner så ju ofta finns det en prik och man kan se det så lös. Det har just gått i det. Ja, halt det avgjort. Jag löst tabata vi så jag tror spela nu. Det här vi kanske ett lust underfall då att det kommer vara synd bara taktiskt till vidare och spela synd bara kundes. Och det ser ut till att det har valt att värsta lyser långt efter bottlen. Och visst det här gör rusligt det där så har det väl gjort akkurat vi ska kunna komma i finalen. Och då är det när vi nu. Du såg att det är 16 minuter efter att det vanliga lagtöjne. Och Kajar skulle till att satsa upp på den boy. Du tar inte bara göra ett mål, tar skulle göra 2 mål för att komma i finalen. Ja. Klarment av bollen. Han snuter ut i en split. Men det luktar inte att snuta Ahmed. Han så i värvad i bollen. Einar vi en innlegg for Hakstra her. Betvel. 8. fær tidlig bollen nyer. Vensar. Han er ut for med oss her. Jakob og Jalkrem er her. Han bollen i midten der. Han lukkast ikke her. Kommer Kai i midten. Nokka Hørdur som fikk rotta han denne bollen ut til innkast til NSU. Det er Tobias som skal takkes her av innkasten. Finner Klement. Så att jag nog att 8 skulle färdig här men 8 var 20 på det och då är det målspark till Kai. Ja, Christian han bara längt upp mot där. Är det Ado? Är det Einar Vinkast någon. Ja, inkast till NSU. Ja, kan det NSU då få att nästa mål vill jag då bara välja till hem. Så till NSU det har funnet sig efter i Dysnon och jag hade vet så att Kajan har lagt en 4 och vi så jag tröttar sig John Lugar Kajan nu. Så ta undrar man nu att Lucenter att man inte kanske ger en inköpning och kanske färre friskare männen av Vättlen då givet att Lugar har varit runt Öland och har varit offras i Öland och i Dysnon där så friska krafter hade kanske vill vi till att skapa kanske mer energi och i spel. Ja. Här var det ett inlägg från Einar som Christian fick till Kärau. Ja, Jalkrem. Abbaston passar ju väl för det pott. Ja. Nej, målspark till NSU. Ett tonka trust vi snackar om från Kai till Linka ett NSU kommer fyrste. Jag tycker att Kajan spelar Öland uppe på att han får välten Öland väl nian och uta synar och vi tycker nu för vi har haft inlägg runt sjöa. Kapalt kommer i Öland gå ränning in i fältet men ser ut till att man har ringt via få skapt hans stora målmöjlighet och Öland ofta när tar i man ska skallande bollen så är det att man vill styra eller förflytta av en läggare. Så går väl upp som man kanske har sett allspel Lucien i översen upp och kanske kommer mål i backlinda och pincha inlägg vid attarstång eller skott ufra. Ja, här kommer bollen som in i fältet. Det är Berg Pottl och Jens som detta. Men domaren lät inte visst komma. Och det är målspark till NSU. Ja, jag kommer så att rikva fölker men det var kanske inte det var säkert att det vanta. Ja, här är jag var gå skärmar att spela i det. Jag var inte falker men det är väl om man för 1000 här vill jag med. Det är det bästa jag ser helt i Vättler och nu gör du. Så här är ja, nu
8 av Bastnon, han snøyter forbi Alkrum og skårer til 2-0. 8 Fredriksberg og Jega Marsen det avgjørst. Nei, for så vidt brøyta så kjøler han Kai skulle ikke ha 2 mål. De skulle ikke ha 2 mål for å vinne, men de skulle stadigvæk ikke ha 2 mål. Men nu blir det bara bäst att göra det och hinner inte skåra så kommer det bara igen. Ja, det var väl spalt upp på 8. Ja, Öle har sett upp och han får bollen spaltar på fötterna och han örondalig så det kommer så stövna på en Isak halt. Han späckar på det flatt framme vid Christian i mål. Ja, 2-0 till NSOI. Scenariet är att nu ska KU skåra 2 för 4 få långta löktöj. till NSOI. Ja, støvan i havn støvan 8. Det vil si i skrivande stund så nei, så det omdøster her da. Det har som bedre utgangsstøy. Men fyrir distrent vi Jan Lodge, ja. Det Johannes som av Bastnon. Ja, Jalkrum av Bastnon. Bjøver av. Bastnon kommer inn i feltet. Det Einar som tenker Bastnon nyer. Brinker han nyer og som rekve her. Av Bastnon. Ja, og det Barstal Vartum som hever Jauna for å ha det. Ja, så det klämmet av Bastnon. Det 2 mot så han finner 8 och tar han 8 jag slår så står man 3-0. 8 Fredriksberg till 3-0 efter upplägg från Clement Olsen. Sport inte har outjust. Nu är det outjust. Det här räknar vi 8 att ta mot fotboll men nu halv ju det är outjust och nu ska det om till Kai ska komma tror jag. Men så är det har vi månader bättre än Kai där så slutna. Och där blir öliga skarper och i allsparten. Och det som satt och har för Kai lägger så när kvider. Det så jag gift på läka så det på att skapa omställningar och få plats kontroll och det har då gjort till OK till det som vanligt på. Ja, alltså støvan 3-0 till NSOI och samstundes ger NSOI en utskiftning ut för B12 och en kommer Heraldur Højkart. Ja, det länge vi då så handspalt han över skatt tror jag var inte hållt annar kanske 2. Ja, det är väl en lösning han är vid Vattland så det är bara gott att söka men kom attor av Vattland som har skeja i den långa. Ja, 3-0 till NSOI. Ja, det var bara en 2-3 minuter i mitten malen. Som 8 fick på malen och bara för var det uppspel från Clement. Det Samira Bastnon. Atle. Det Paljanos. Så det Jan som kan sätta här gott plats. Han finner Clement. Röna littan upp om Christian, men det lyckas inte bara ner. Faktiskt vi så in av Malmö. Ja, han nog väldigt offside. Och Mars där Jan så där Semir av Bastnon. Det är att vänta det att NSOI kommer i finalen. Jag vill hetta se att Kai vill förra match där. Ja, det är så god sportigur. Så har det att bollen har varit bollen till att fokusera på att ta kapitlet. Men och ofta ser man att det är stämmacamping och en lastcamping kan förstöra och jobba sig för dem. Men nu så kan vi ta att det är faktiskt Tandest så för det i finalen. Och ta i finalen vill också stäckper ut i hemne kapitlet.
Vi så att det har inte stora avverkande, men givet här att ta det inte kommer för alla så har det bara möjlighet till att vinna årstejp och det att bli FN-vinnare. Ja, det är en god runt från Jonas Bjärstalöj, men här är det som räcker som för, jag vet inte om säga just han ut, men det är så hotna spark till KI. Det är Dion Split som får ut att samla stövarna så att NSOI förrör 5-2 här av KI och det här bara små 20 minuter efter. Ja, bollen kommer in i fältet i NSOI för högst här. Och inte som färande först att det sorta hörtor som är av bollen. Jens är i kroppskinn och någon. Så är det Tobias som färd åt den här bollen till inkast till KI. Johannes satte till Jalkrum som är attast med år. Dion. För det Johannes. Och han har snutt det här allt. Ja, så Johannes och Gauar Stövo. Snutter Einar. Vi vet det här. Han har finna till Jakob, men det lukkas inte till malspark till NSOI. Ja, 5 minuter efter NSOI kan skulle torgera Torsjand skulle fyra till finalen, men här är näkter som får där guldkors och rycker där ut kommer till näkra tacklingar rätt från NSOI-lägaren. Ja, det hade ju öle harmonet att man ska vara så skärpt till att få kors till den finalen och är då skilja på man ska ha 4 kors och få en del likeban. Men så förväntat till NSOI så hade jag att NSOI har varit öjliga donaliga väldigt partout där. Där ser det gå att de vill inte kvar är sett och alla att han alla upp. Men tar har varit ofärdiga donaliga emot till är värst och fyra så alla kom. Och så jag då man ända någon taj och i den lastrar sig upp i plats och där på omsändningar så är det så gärna vi helt öjliga farliga på Motalo. Så det åttne vinner länkare sändning upp till klammen och första tantan och här kommer en KI i mitten. Så det här alltså som för ska handa bollen ut. Det är Dion Split som täcks här av inkasten om. Ja, vi ser att det är Steinbjörn Olsen är kom ner in av Aliet Chakoi. Jag kan varsin tos gott i överblick. Tos särsk för det här nu Chakoi. Körde vi för av vatten här men vi hade det var Atle Danielsson som för vatten och i hans första kom Steinbjörn Olsen. Jag kände ju mig till en man det en ung lägare. Ja, det är väl det första att göra nu till att det har tagit på så öliga näckmål för jag vinner den just ner och så spelar jag då med i söndags så att då för vatten så jag har inte hört fältet kör så i nämnvärt vill se att det svarar så 5000 minuter. För att klämma tappat någon. Men Jalkrun som vinner bollen när första Atlövo så det Kajan som kommer sätta fyra till Paul av bollen. Inkast till NSOI. Så är det klart till utskiftning. Det ser ut att det är Jan Ellingsgaard som ständigt klarar. Här kommer ut. Det är Åtne Fridsberg som får ut. Och det är Jan Ellingsgaard som kommer in i hans höra sted. Det är bara för att spärra Åtne. Ja, det tycker vi. Att det är, jag bara ska säga att det är en inskiftning. Det manglar 2 minuter. Så jag tycker att det är ganska att höra Åtne på hans avdyker det. Att han har det gäst och sackar på några klapp från skåren. Och det har säkert 80 spaltan öliga Johannes. Är han dagsläggare? Ja, jag vill säga samma med öliga Näckbon. Alltså jag vill säga att har profilerna i det offensiva parten på Johannes och Klämmen. Och Åtne tar han väldigt högt fram ur det. Klämmen det var så liv för
Alltså han har arbetat näka så fram urväl och det är faktiskt allt just men ska man ta näka fram om näka annan så vi ser att Bibeln känns så jag vill lägga över och så tar trutcher främst lägger känns så det vill säga. Ja. Det är så Tobias som får lotta. Det är Johannes av Balton. Ja, det är runt. Vad ska det här en klackstein alltid som runt här. Att det var nog en klackstein nummer 3 som är kom in när han rönse. Men Balton för bort som räkva. Ja, det försöker bara vara i minuter efter vanliga lagtöj. Stövan är som sagt 3-0 till NSOI. Här i Clement lägen så jag 8 minuter och så 8 i 6 och 8 fors. Nej, 8 fjärs och 6 fjärs och 8 fjärs går det till 2 och 3. Johannes av Balton. Jag var av mot Jens. Alltså som i fältet. Han är sent att troplag med oss när som räcker och hotna spark till KI. Vad som är väl med fältet här är det Clement som den andra bollen så Semir. Jan. Karl Reiner Elta med Jalkrum med första och för spaltbollen efter till Christian. Utanför till Jalkrum. Vanliga lagtöjen vi av era färd ner. Skjuter på han lägger toucha mot rätt och Tajeran. Ska spela minimum 30 minuter att trätt här ute vid Löchen. Karl för åt andra bollen här. Rasmus som andra bollen här. Ja, nu snackar vi om Laikar känner så vi ska ta nacka fram till KI nu. Kan väl till så nämna eller framhäva. Ja, alltså jag hade fått till att vi såg en hot från utgåvan dista första tvåan. Men jag hade KI har brukt öde orsko och så distan är fram. Så hade jag kvar ner och dona i Noxenägg. Och en så ju finns spalt fotboll kanske på att vara så där i särskilt på. Det är avse och ta få plats till att skapa mot alla motor. Noxenägg så är det öliga dona där. Men jag hade så är öliga det gå lika så vill jag säga det. På klaskar det öliga går så är södra Kyle och Semir och Hödraska med Österberg. Men jag hade att överallt så hade alltid lagare här rakt stöjen och klunta. Och hade för öjliga tattor destor för att i kajar skuldofära och jakta dokumal som vi förtäckas så gärna pinkemånader eller förrända kromsänningar. Tog jag vara fram ur underhållande destra hoktättor. Och nu där dess lever så råkade han vid morgon underhållande för tar avskarar så kommer här i Ronavik. Och en så spel så för alla. Det är fullt på känt har man ju ett två dyster. Hvis han har väntat 2-0 vunnit så samfällt så det gör det. Och i alla man kan se att det ändå så är vax öliganek på öliganek och matar. Och en öliga gröjor erbjöd till att bli kandidater till att vinna FM Östnyår. Ja. Det hörde Raska med bollen och finna Johannes till lockas till Einar i mitten. Så är det Jan som sätter färra. Rafa mot Einar i mitten. Ja, till Einar Fröndarjek som ska tacka sig av inkast någon. Ja, Clement väntar. Snuter. Richard. Det är målspark till KI. Var det 2-2 dystren och i Klaxvik som körde av i KI i Verlagan.
Ja, det kan man nästan säga att det mål som en så effekt till mot ända av det var öliga tojande mål. Och det bröt till 4-3 Jakawi. Visst det hade vunnit hade det 2 så kom det till näck mer väldigt ugrasöj här och spaltes på en överskjutande måta. Taktiskt sett här upp kanske för helt öre spelstund. Vi mot det som vi såg då spela där. Då skulle jakta den mål nästan från första flyt ja. Så var det bara kanske öliga dårsmål kunde se nu. Men jag vill säga fram i uken om det kan lika ha lagt öliga näck 4 där. Og vi kan se at 2 av Linus som venter toppen i Børge fotballet. Og det som sier nå til at det så som Pella teker et risafhet, lika som Kai gjør i fjør. Til å vinne seg ui en pedal, til ikke bare til at man kommer i en pedal og i målet til å vinne et løkmannsteip. Til å nekke vi å bytja tradisjoner. Ja, nu kommer det tusen her etter løykarer og det øyelig frøy her og forskar uja vi da skal se her. Sjåan det er glede her i Rundavik. Ja, og det her skapar noe lang stemning nå. Hva skal vi for å fyre nå til det større dag da finalen ved Tørsvøtle. Så måte er det et veldig stepp opp kjennes og i Bergjallinon, men også så fela. Ja, og så vi vinner så 3-0 her. Ja, her er fest her i Rundavik. Ja. Ja, frøyen øyelig stor her. Jeg har vært lykke sette ned klar her. Vi skal lykke takke sammen om det her. 3-0 til NSOI. Fullt opp på bordet. Fullt opp på bordet NSOI vinner det distant. Hvis vi ikke husker om Tabata som distant utvikler seg på. Annars var det en øyelig jævn og distant. Det kunne ikke alle si, ja. Men Kajan var nødt til å satse. Brukte øyelig orsko. Og NSOI her var øyelig taktisk bevisst om godt å spille distant. Og standa et så vinner det. Så tar man vinner 3-0, så selv man det fullt opp på bordet. Ja, kameramann var Ola Wallace i dag, og jeg var marsjen at treffer meg, og John Andersen, vi takker for jokken i dag.